Idag ska vi svetsa på vår Volvo 240. Den fick ju en anmärkning på besiktningen, rostskadad länkarm. Så ni ska få se hur jag försöker laga den här länkarmen genom att svetsa. Och så ska vi få se om vi lyckas få den godkänd på en ombesiktning. Jag heter Jeremias och välkomna till min kanal. Nu kör vi igång. Och nu har jag förberett här. Jag har hissat upp bilen, pallat upp den med en pallbock. Här tror jag att ni ser ganska hyggligt, va? Så att här har vi ju länkarmen. Och den är ju fin i stora drag. Men här så hittar de det här hålet som de bankar fram. Och det kan ju hända att jag måste byta hela den här. Mest på grund av att jag har extremt liten svetserfarenhet. Men jag tänker att vi ska göra ett försök att svetsa på en bit här. Så nu först så ska jag slipa bort ytrost här. Och så vi får fram lite ren metall. Så att vi får en bra yta att svetsa mot. Och sen ska vi klippa ut en plåt. Så vi gör en liten mall av kartong. Och sen försöker vi skära ut en plåtbit. Och nu har jag en plåtbit som är 2 millimeter. Och jag tror att den här, jag har inte mätt med skjutmått, men jag har ögnat och den ser ut att vara ungefär 2 millimeter. Kanske 2,5. Max 3. Och jag har bara 2. Så vi testar med det. Men då går vi ut och fixar lite utrustning. Och då har jag plockat fram lite grejer vi ska ha. Jag ska försöka ha på mig någon andningsmask för att det blir väldigt dammigt när man håller på. Även om man är utomhus. Och lite olika stålborstar. Kanske den här på vinkelslipen. Ja, vi får prova oss fram lite. Lite ögonskydd, ännu mer borstgrejer. Ja, men jag tänker att jag förbereder och börjar slipa där. Ja, då är vi under bilen och tar bort rost med sån här stålborste. Funkar ganska bra. Lite bökigt och trångt där under. Okej, då har vi slipat av med den, använder jag mest. Och sen tog jag lite fin puts i slutet med den här. Det såg ni ju inte när jag gjorde. Och det funkade bra med den här och det skyddet där. Så ska jag visa hur det ser ut just nu. Och ser ni här så har jag fått en ganska fin metall här längs kanterna på båda sidor. Och så har jag bara försökt att dra av det värsta här på. Vi låter ju den biten sitta kvar, den här gamla. Och så gör vi en mall utifrån den här biten ungefär. Så ska jag ta lite kartong och försöka fixa till det. Och sen skär vi ut metall. Och så gör vi ett försök helt enkelt. Det blir spännande. Jag beställde lite grejer på nätet för någon dag sedan. Och sparade jag den kartongen. Så tar vi bort en sån här kartongbit och så försöker vi använda den till att göra en mall. Så vi ses under bilen. Oj. Det är lite trångt. Hör ni mig? Det är lite trångt här under, men vi gör så gott vi kan. Så, men då har vi en första mall här. Så ska jag bara finlira lite. Så
ska vi skära ut en metallbit sen. Okej. Nu har vi fört över mallen här då på den biten där. Och nu är den här 2 millimeter. Så jag sågar ut den och jag testar faktiskt att såga ut med sticksåg. Jag vet inte riktigt hur liksom hur pass bra det går. Men vi testar med ett sånt metallblad på sticksågen. Annars får vi ta vinkelslipen såklart. Och sen ska vi också ta en liten bit, bara en skraggelbit här i ett hörn. Och sen ska vi provsvetsa och se hur det funkar. Och det är alltid svårare att svetsa underifrån, alltså upp och ner eller vad man säger. I min upplevelse. För det liksom rinner och håller på. Det ställer mer krav på svetsaren. En hörselskydd och ögonskydd, så tar vi så här. Ska faktiskt, jag är lite nojig när jag håller på med metallsågning. För att en sån flisa, om den letar sig in i ögat, blir jättetråkigt. Så att vi kör dubbla, tänker jag nu. Kanske jag som är övernoga, men man skulle ha några glasögon som sluter tätt liksom. Det gör ju inte riktigt de här. Så vi tar dem och så kör vi den också. Då har vi... jag tänker att vi börjar så här. Man hade säkert kunnat göra den bättre eller snygga till den. Den som sitter där har ju lite såna här olika lite former på den så. Men jag tänker att vi smackar dit den här om vi lyckas, så ser vi vad som händer. Så jag tänker vi punktar fast den först. Och sen kan man banka med hammare så att den formar till sig lite, och för det är liksom inte helt plant där under här, om man ska säga. Så ser vi hur det går. Och man vill ju ha så ren metall som möjligt, och därför jag körde av den, så att man gör så optimala, så bra förutsättningar för svetsen som möjligt. Här är vår övningsbit. Men då går jag och plockar ut svetsen och fixar lite, så ses vi snart igen. Batteriet kopplar man alltid bort om man ska svetsa på bilen. Får man inte glömma. Så det bästa är att göra det direkt, så att man inte sen mitt i allt blir lite stressad och så glömmer man det. Så börja med det. Jag har tagit fram en brandsläckare där borta. Ska jag alltid vara försiktig. Och så har jag rengjort någorlunda, i alla fall tror jag, ytorna här. Här är ju svetsen då. Den köpte jag på Lidl för kanske 3 år sedan. Har använt en gång tror jag. Och det är då sån med tråd, vad heter det? Förlusttråd. Det finns ju inte så mycket inställningar, utan det är min eller max. Och så hastighet på trådmatningen då är det väl. Så ser det ut här inne. Nu är jag lite osäker då på om vi ska ta min eller max. Nu är det ju ändå en lite grövre plåt än till exempel 1 millimeter eller 0,8 eller vad det nu kan vara. Vi kanske ska börja på min först, och så ser vi om vi får genombränning. Och hastigheten vet jag inte riktigt. Vi tar där mitt emellan någonting. Ja,
Nu har tyvärr inte jag några svetsarhandskar. Det ska man såklart ha. Och ja, men så är det. Men vi gör ett test här. Jag tror ju att det är alldeles för låg strömstyrka. Ska vi fortsätta med samma trådhastighet. Och där kan man också ana genombränning. Ni ser att det är en liten ljusare punkt där. Jag ska sätta en pil på det. Så. Kanske inte tillräckligt, men nu är den ganska tjock. Men ni ser ju att den ser mycket finare ut än de här två. Men jag tänker jag fortsätter att öva lite grann. Så ja, får vi väl se om jag vågar svetsa i själva Volvon om en liten stund. När jag är lite varm i handen. Nu har jag tagit lite lacknafta, en trasa. Och så har jag torkat av alla ytor som där svetsen ska gås. Så kanske ni tycker att det är ett väldigt stort mellanrum här. Och det tycker jag också. Men min tanke är så här. Att vi börjar och punkta fast den här bak. Och får vi till några bra punkter så bankar vi till den och formar den med hammare och viker upp den. Och så fortsätter vi att ta oss framåt så. Och här har jag gjort rent. Och det är för att vi ska sätta jordklämman där så att vi har en bra jordpunkt. Så hoppas jag att det duger. Så ser det ut. Så, brandsläckare. Den ska ju inte ligga på en matta och svetsa. Så men nu gör jag det. Och plåten är uppmonterad. Och så, ja. Där är learning by doing som man säger. Jordklämman på där. Och så tänker jag att vi börjar att försöka punkta här då. Som sagt, nu har jag ju övat på att svetsa men där på bordet, men det är mycket lättare när man står ovanifrån. Jag tror det kommer bli knepigare nu för nu kommer ju liksom det vill rinna neråt eller vad jag ska säga. Så att vi testar. Så vi punktar där. Och sen om vi får bra punkter så kan vi börja liksom jobba oss framåt. Ja, inga perfekta svetsar, men nu sitter den i alla fall i ena hörnet där. Så nu ska jag försöka fundera lite på hur jag ska pressa upp den och banka till den. Så, då fortsätter vi att svetsa. Och jag tänker ni behöver inte
kolla på allt det här. Utan jag fortsätter och ser hur det går, och händer det någonting speciellt så uppdaterar jag er. Ja, det blir väl bra, va? Så att nu har jag kommit en bit och jag har punktat. Det är ganska gott och blandat här i punktkvalitet. Mest blandat kanske. Men jag tänker sen kommer jag slipa över allt och så fylla i och så. Men det känns som att de liksom suger fast. Och så nu då, vart efter jag har punktat, så har jag gått och hamrat upp plåten. Så är det ju fint där. Det svåraste är ju arbetsställningen, skulle jag säga. Och att man gör det liksom i upp och ner och konstiga vinklar och så. Det kräver nog mycket övning för att bli bra på det. Som sagt, vill ni lära er svetsa så ska ni inte kolla på mig. Utan jag håller ju själv på att lära mig i den här videon. Men jag kan ändå säga lite hur jag tänker och så. Och vad jag har kommit fram till. Och det blir ju en hel del. Har man en tång så att man kan klippa ner tråden emellanåt. För att sen tar du ut tråd och det nuddar liksom något material eller där du ska svetsa eller omkring, då då drar ju svetsen igång. Så att det kan vara lite irriterande. Men har du koll på den där tråden så att du inte går emot, och då kan vi använda sig av den här hylsan då, så att du kan liksom vila hylsan. Så du bestämmer dig vart du vill svetsa och hittar ut ett bra ställe, och så vilar du hylsan däremot, och då kan du fälla ner hjälmen sen och så trycka på knappen, och då skjuts ju tråden ut och så dras svetsen igång. Tänk också på, det är ganska bra att använda den här svetsen utomhus. Om man inte har någon sån här superavancerad ventilationsutrustning och så. För jag tror att den här fluxtråden, den gasen som bildas, det är ingen hälsokost, för att uttrycka sig milt. Så ja, tänk på det. Så det här är antagligen en av de fulare svetsjobben på YouTube. Men det är inte kul, man kan inte bara kolla på proffs. Men nu ska jag i alla fall, jag tänker att jag slipar av och slipar ner här lite och undersöker lite hur det ser ut. Och sen går jag över och fyller i och åtgärdar eventuella brister. Så får ni komma tillbaka sen. Nu har jag svetsat färdigt här. Och det ser kanske inte jättesnyggt ut. Men alltså den sitter som berget. Och ja, men jag tycker ändå att för att vara första gången göra ett sånt här jobb, så får jag vara nöjd. Och ha en känsla av att många som ser det här kanske sätter gröten i vrångstrupen eller blir förskräckta eller tror att den här ska braka ihop på vägen. Men det tror inte jag. Så, men det är inte upp till mig, utan det är besiktningen som ska bedöma det här. Och som sagt, här under sitter ju plåten kvar. Och det är ett litet hål där under. Och så har jag satt på den här plåten då som förstärkning. Och svetsat hela vägen där, hela vägen på andra sidan. Och den är lite större än plåten som är under också. Så nu målar vi på
Nu gör vi enklast möjliga. Så nu slänger vi på hammarlack här. Och sen kommer jag dundra i sån här linolja med sån sprut tjofräs in här. Så har vi lite rostskydd också. Det kommer bli fint. Jag visar det sen när jag har målat. Jag har torkat av här med lacknafta och sånt. Så blir det spännande att se vad de säger på stationen sen. Då har jag målat med hammarlack, vad heter det? Ja. Och jag drog ett lager på ovansidan också så att det blev lite enhetligt. Ja, jag gjorde lite rent och så förstås också. Och så har vi målat på här. Och sen, det sa jag kanske, då dundrar jag in linolja här uppe. Och så hoppas vi att besiktningsgubbarna tycker att det här är tillräckligt hållbart. Och är det inte det så har man ändå lärt sig någonting. Och så får vi väl byta ut hela den här länkarmen annars. Men då åker vi till besiktningen, eller hur? Så ses vi där borta. Okej allihopa. Då närmar vi oss, eller vi tredje gången nu då. Så rullar vi in här. Så bilprovningen i Malmö. Okej. Då har vi lämnat besiktningsstationen. Och jag körde faktiskt direkt hem. Eller nu står jag på boendeparkeringen här. Och ja, jag hoppas att jag ser lite glad ut. För nu är den godkänd. Ingenting, inga bra att veta, inga konstigheter. Vill du se mer av den här Volvo 240 så finns en hel spellista att njuta av här någonstans. Prenumerera gärna på kanalen. Ha det kanonfint allihopa så ses vi i nästa video. Hej hej!